Hej allihopa igen! Då var Dogge tillbaks med en ny promenad igen i en vlogg. Idag igen, som ni ser. Ja, nu är det finare ute och det är lördag eftermiddag. Men nu när den här vloggen är uppe så är det faktiskt söndag, som ni vet. Ja, för nu är det söndag när ni ser den här videon. Men för mig är det lördag eftermiddag. Jag ska snart äta mat. Ja. Så jag tänkte nästan säga middag, eller jag har ingen aning. Men nu är det faktiskt fina väder, ni ser. För stund sedan jag filmade så var det regnigt väder. Men det är fortfarande, det droppar lite, men det är ändå fint ändå. Ja. Men vad ska ni hitta på nu till våren? Ska ni hitta på lite mer utomhus? Ska ni ut och cykla till våren? Ja, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra. Vi får se vad som händer till våren. Ja, men det börjar ju faktiskt våren komma. Så det är fint här idag. Ja. Men det droppar lite, men det gör inte så mycket. Det är ändå, man kan vlogga. Ja. Ni ser nog säkert mina glasögon är lite blöta igen. Ja. Så är det. Ja. Och det är någon som skriker upp det, men det gör inget för mig. Jag bryr mig inte så mycket. Så är det. Bara gå på en liten promenad igen. För filmen får alla göra om man vill. Ja. Ja, för vlogga är typ det mesta jag brukar göra nu. Och det är många som, många brukar ju titta när folk går och vloggar. För det är ju inte för den persons vlogg. Det är den YouTubens vlogg som, ja. Så ni vet. Ja. Fin dag. Ja. Det är fortfarande lite kallt, men ändå 6 grader varmt. Ja. Så ni vet. Och lite mossa ner på marken. Och så, ja. Och filma väldigt nära ska man göra. Ja. Eller ska man filma långt ifrån? Filma långt ifrån. Och så har vi ännu mera staketmark. Varför säger jag mycket så staket? Och här har vi staketdroppar. Nej, men. Det är väldigt mycket staket. Åh, nu händer det saker här. Jag vet inte. Nej. Men jag har väldigt mycket vloggar den senaste. Men jag hoppas ni tycker om vloggarna jag gjort på telefonen och att jag gör fel vloggvinkel eller gör man nu säger, jag vet inte. Nej, men vad tycker ni om vloggar? Tycker ni är bra eller dåliga? Så får ni kommentera. Vill ni ha mindre eller flera vloggar? För jag vet att det är väldigt många som tycker om när man vloggar typ. Ja, men jag har inte fått så mycket tittar. Så här många som tittar på när jag vloggar som ni märker, men jag märker omkring. Ja, men jag bryr mig fan inte så mycket. Så är det. Ja, men det är ju fint här. Ni ser, Teleborg. Och nu jag hatar mitt chef, för det åker alltid ut. Ja, där ser man mig. Ja. Men, ja, så är det. Ni vet. Ja, så här med våren. Man vet ju inte hur det blir, kallt eller varmt. Just det, prata om vloggarna. Vill ni ha mera eller mindre vloggar? Jag har nästan funderat att ta lite från paus från vloggarna. Men då får ni kommentera om ni vill ha vloggar, så kan jag fixa det till er. Och vad ni får kommentera gärna om vad ni ser i vloggen. Om jag ska promenad igen, mot sommaren, mot våren. Eller någon annan årstid eller något annat. Vi får se hur det blir med det. Så ska jag fixa det till er, så hörs vi i nästa vlogg igen. Ja. Men ni får ha det så bra. Så hörs vi nästa. Ja. Kommentera, dela och gilla och allt. Vara glada saker. Så hörs vi i nästa video. Ja. Hej då.